Jag är ju inte skogsman egentligen. Jag har haft andra yrken och sysselsättningar. Men jag råkar vara det enda barnbarnet till den här fastigheten. Och min pappa, han var intresserad av skog och han jobbade i skogen. Han blev så småningom skogsinspektor och levde med skog hela sitt liv. Ove har själv ingen utbildning inom skogsskötsel. Men tack vare pappans stora intresse för skogen fick han en bra skolning i barndomshemmet. Hela tiden när det pratades hemma så var det skogen. Och jag fick ju följa med mamma och pappa på fester och kalas. Och där träffades andra skogsmänniskor. Så det var det väldigt mycket skog. Och faktiskt tycker jag att jag har lärt mig oerhört mycket av att lyssna in där. Är man uppväxt i skogen, och det är jag, och har man sedan fått arbeta med egen skog, så är det klart att det här är någonting som verkligen är viktigt för mig. Och nu har jag glädjen av att ha två döttrar som är intresserade och kanske också barnbarnen som är villiga att så småningom ta över det här. Min avsikt med att driva skogen här, det är ju att följa de regler som gäller för god skogsvård. Det är det viktigaste. Men också att få ut något ekonomiskt från skogen. Men framförallt är det för att jag som enda barnbarnet då kan bibehålla skogen i familjens, den nuvarande familjens ägo. Även om Oves intresse för skogsskötsel alltid har varit stort, har tiden inte alltid räckt till. Det är ju svårt att hinna med både ett yrkesliv, familjeliv och dessutom sköta skogar. Efter ett långt och aktivt yrkesliv kan Ove nu i högre grad ägna sig åt skogen. Inte handgripligen, men med planeringen av olika åtgärder. Det här tack vare en bra skogsbruksplan. Jag har alltså egentligen skött det här via skrivbordet. Men har man en skogsbruksplan, och det hade jag, det ärvde jag alltså när vi köpte fastigheten, så fanns det en skogsbruksplan. Så har man det och tittar och jobbar, så vet man vad som är intressant, vad som ska göras, vad har vi för planer på att upplägga det här. Förutom skogsbruksplanen har Ove haft värdefull hjälp av Skogssällskapet och Stora Enso. Han har fått många bra tips och råd som grund för att fatta sina beslut. Och inte minst har han fått hjälp med den praktiska skötseln av skogen. Jag är glad åt det jag har fått hjälp med från Stora Enso. Och de gör ett rejält jobb både när det gäller avverkning, när det gäller beskogning igen och så vidare, och röjning. Och hela systemet fungerar bra med deras tekniska hjälp. Mm. Du sa att det är en bild, Börje, som blir vanligare och vanligare det här. Nu har ju den här familjen redan påbörjat sin generationsväxling, så att säga. Varför är det så svårt med generationsväxling? Ja, jag tror det beror mycket på värderingar och traditioner. Alltså, ska man driva det vidare i samma tradition som föräldrarna har gjort? Eller har man helt andra värderingar om vad skogen ska vara till? Det kan vara den svåra biten, men det behöver inte vara svårt. Men när det gäller just generationsväxling så är jag så glad att jag slipper svara så himla mycket. För jag har ju de här männen här som har det som specialistområde. Ja, jag vet ju att förr så var det ju väldigt noga med, och man la mycket tid på det här med ekonomisk planering vid en generationsskiftes tillställning, så att säga. Hur ser det ut idag? Ja, idag så tror jag inte att den här ekonomin har jättestor betydelse egentligen. För många har, som Anna-Lena sa, ett jobb på sidan om eller en utbildning som gör att man kanske håller sig liksom livnärd på det. Utan idag är det andra bitar som är det svåra att komma överens om. Men i och med att arvs- och gåvoskatten är borta, så är det ju mycket, mycket lättare att göra ett skifte till nästa generation. Och det vill ju vi och LRF-konsult också vara delaktiga i. Att liksom hjälpa till med att ta de här flytten framåt och växla över gården till en ny aktivare brukare. Det måste ju vara jättesvårt och komplicerat det här med ägarbilder, Gabriel. Absolut, det är jättesvårt. Det är varje situation och varje fastighet är unik i det här. Det finns alla möjliga typer. Det finns den som äger det som är äldre.
Det finns där i flera delägare, upp till 50-100 stycken som är delägare i mindre fastigheter. Så det är jättekomplicerat. Men för att göra ett bra generationsskifte är det viktigt att man börjar i tid och börjar diskutera det hela. Det är grunden, nästan allting. Det bästa av generationsskiftet, det löser inte genom ett arv, utan det löser man långt tidigare genom till exempel en gåva. Nu, som Magnus sa, arvs- och gåvaskatten är ju borta och underlättar det rätt mycket. Ibland så kan det vara nödvändigt att göra det som ett köp också, att ge en bättre skattemässig sits framåt. Så att det inte bara arv och gåva som alltid är det bästa lösningen. Men du säger att man ska börja i tid. Vad talar vi om för tidsspann då? Jag tror man ska börja prata om det i alla fall i tid. Det är aldrig enkelt för tidigt att börja öppna diskussionen och så ett frö. Man vet som skogsägare idag, eller som ofta är ett par som äger skog tillsammans, eller en kanske är den riktiga ägaren, men de driver ihop. Vem vill ta över? Är det någon som vill ta över och så vidare? Det är i alla fall värt att fråga. Innan det så vet man inte hur man ska gå vidare. Sen är det en process där man kan ta in, eller man bör ta in hela familjen och diskutera. För det är många frågor och funderingar som man ska lösa och diskutera. Och varför är det inget bra om det går till ett arv så att säga? Då blir det kanske som ingen blir nöjd. Någon kanske har väntat sig att få allting. Någon vill inte ha det och så vidare. Det är mycket bättre att göra det i förtid. Då kan man också göra en del skattemässiga justeringar som betyder väldigt mycket framåt. Det är också en möjlighet för den som ska ta över fastigheten, eller det ska ta över fastigheten, att planera i sitt liv. Det är kanske när man ärver en fastighet, kanske är 60-70 år. Då är det liksom inte något att jobba på framåt på samma sätt som man ärver när man är i 50-årsåldern. Då har man kanske en annan inställning, oavsett om man är aktiv eller passiv skogsägare. Så det är en rätt jättestor viktig sak. Och för de andra syskonen som ska ta över, att de får en kompensation och vet vad de ska stå. Det är lite tråkigt om du sitter och väntar på en fastighet i 30 år, så faller arvet ut och du får ingenting. Det kan bli en liten tråkig stämning i familjen, eller mycket kanske. Sen är det väl syskonkärleken också. De kan bli väldigt osams, syskon. Ja. Och då är det som föräldrar så måste man ta sitt ansvar och bestämma, tror jag. Alltså som den äldre generationen, ja. Att man på ett tidigt stadium bestämmer hur det ska vara. Ja. Och då blir det lättare för barnen att acceptera det ens föräldrar bestämmer. Men när vi snackade runt innan här så säger ni ju allesammans att samägande är inte så himla käckt. Det är bättre om någon äger. Absolut. Alltså, ibland så blir det samägande för det finns ingen annan lösning. Men för det mesta så är det ingen bra lösning. I de allra flesta fall slutar det dåligt i det långa loppet. Det kan gå bra med ett syskonpar eller liknande. Kommer kanske jättebra överens och så vidare. Men sen tar deras barn över och det är 8 kusiner. Som ska sitta och komma överens om vem som ska måla fönstren den sommaren eller klippa gräset. Det blir lite konflikter. Och det är bara irritation i stort sett. Det bästa man kan hitta en lösning som passar att en tar över och hitta en lösning som gör att den kan driva fastigheten framåt. Och de andra också blir så nöjda som möjligt. Men det krävs att man pratar om det. Vad gör man om det blir låsningar då? Ja, man får ta hjälp. Det brukar vara det bästa att försöka få ta hjälp med knutan och diskussionen. Och ibland så är det som Magnus säger här, alltså den som äger fastigheten är faktiskt den som ska bestämma till sist. Det går inte att sitta och dalta i all evighet, utan någon måste bestämma. Och då ibland så blir det lite tuffare beslut. Skulle du säga på rak arm kunna säga att det här tycker jag är det allra viktigaste i ett generationsskifte? Jag tycker det viktigaste är att man pratar, börjar diskutera. Det är aldrig för tidigt att börja diskutera. Kanske inte när barnen är 5 år gamla, då är det lite tidigt. Men i alla fall när de börjar komma upp i vuxen ålder. Så att man kan i alla fall kan fundera på det och se vad de vill. Då blir det mycket, mycket lättare framåt. Vad säger du, Anna-Lena, från din horisont, från Skogsstyrelsens horisont? Hur ser du på generationsskiften? Vad är viktigast? Ja, jag håller med här naturligtvis vad Gabriel och Magnus säger, att det är väldigt viktigt att man startar i tid. Och även vad pappan i filmen här sa, att han hade ju lärt sig redan från sina ungdomsår genom att vara med i skogen. Att man tänker på det, att ta med nästa generation ut ganska tidigt och visa vad det innebär att äga skog. Att överföra kunskapen. Ganska ofta så träffar jag markägare som precis har ärvt eller man har haft generationsväxling och man har inte hunnit ta tillvara den kunskap som fanns i den äldre generationer. Och man sörjer väldigt mycket att man aldrig tog den chansen. Så det tycker jag är väldigt viktigt att man tänker på. Sen kan man ju naturligtvis skaffa sig kunskap. Det är ju inte för sent. Man kan ju gå utbildningar och
få kunskap och erfarenhetsutbyte från kollegor och rådgivare och så vidare. Men man kan ju aldrig få den där personliga känslan. Nej, inte den där personliga känslan för skogen som kanske farfar eller mormor eller någon hade tidigare då. Men jag tycker det är fascinerande i det här arbetet som vi har gjort inför den här turnén, just den här när ni pratar och man kan känna verkligen det här att det är mycket privat känsla och väldigt mycket snack om traditioner. Varför är det det egentligen, Börje? Ja, det har med rötter att göra, tycker jag. Alltså inte skogliga rötter, utan människorötter. Är man uppväxt på fastigheten, då har man ju fått sina rötter där. Och det här med, när det är flera stycken som ska ta över en fastighet, så tycker jag upplever många gånger att det där löser sig under tiden. För att du sa att ta med dem ut i skogen. Och då är det en del som är mer intresserad av skogen än andra utav syskonen. Så oftast är det ganska naturligt vem som kommer att ta över gården, om de bara kan lösa det här ekonomiska biten. För det är ju en utmaning idag med de stora värdena som är då. Men rötter tror jag det beror på. Ja. Den stora biten i ett generationsskifte, det är ju inte det vi talar om förut, skatter och så vidare och den ekonomiska ersättningen, utan det stora är ju det. Det är ju den sociala biten, känslor och så vidare. Det är, vi brukar ju säga att det är 90% av ett generationsskifte är den biten. Så det är där det svåra är. Det är inte själva räknandet, det är diskussionerna. Då undrar jag genast, kan man ringa anonymt och liksom höra sig för med vad fastigheten är värd och hur man ska gå tillväga eller hur man ska tänka? Kan man det? Ja, det händer ju att folk ringer och kallar sig Kalle eller Ulla och säger att ja, jag äger en fastighet med några så här, hur skulle vi kunna göra nu? Ja. Och ett snabbt råd, och då blir det ofta att börja prata och då kan man förklara lite grundläggande hur det går till. Men själva arbetet, det kan ju inte göras anonymt. Men däremot små tips om hur de ska komma igång, det går att fråga om. Okej. Vi fortsätter med vår familj, hörni, och nu har vi kommit till dottern Märit, som alltså heter Johansson i efternamn.